Tjena! Tjena! Jag står på... Hej! Jag står i en i Roberts butik här som ska få guida oss genom glas. Mm. Du får gärna berätta lite fort bara vem du är. Robert Seaton heter jag och driver Öl- och vinmagasinet. Ja. Och det gör jag tillsammans med sonen Daniel. Karlbergsvägen 20, mitt emot kyrkan vid Odenplan. Perfekt. Och jag har haft den här butiken i drygt 13 år. Mm. Och vi kan glas. Ni kan glas. Vi kan glas. Mm. Och hur dofter, aromer landar på tungan hur, och varför saker och ting händer. Mm. Och det är lite därför jag känner att jag är här idag. För att jag får ju ganska ofta frågor av gäster framförallt om vad för glas man ska använda. Så att jag tänkte att jag tar hjälp av ett proffs som ska förklara. Mm. Robert, jag såg en så himla häftig karaff ute i butiken. Den här, kan du berätta lite om den? Det är fantastiskt. Det är Maximilian Rieder som har designat den här och den är alltså som, liksom en orm, vind ligger i buken. Så att du måste alltså skruva den här 360 grader för att få upp det i halsen. Och då häller du ungefär lika mycket samtidigt som du luftar den. Så häller du upp ungefär så mycket vind du behöver. Den kuckar ju väldigt härligt då. Den här är häftig. Och den, jag lovar att har du den här hemma så betyder vinet väldigt mycket vid bordet. Så... Det här är alltså typ en perfekt present till en riktig vinnörd. Absolut. Ja. Ja. Ja, en fantastisk karaff att ha hemma. Ja. Tack.